Henrik Karlsson, lagkapten för ett lag som har startat säsongen med 10 raka segrar. Hur känns det? Det känns bra. Det var, vi gjorde vårt jobb idag. Jag menade, andra halvlek var ingen vacker syn, men i första halvlek spelade vi riktigt bra. Och, ja, 10 raka, det var länge sedan man vann det i ligan. Kan man säga att ni avgjorde matchen i första perioden till och med? Avgjorde gjorde vi inte. Jag tycker de kom i kapp lite där i andra perioden. Men jag menar, det är basket, det kan svänga snabbt. Men en sån start, då blir det uppförsbacke för Örebro. Så att, det är klart att det hjälpte oss väldigt mycket. Kan det kosta på dig en sån här kväll att vara lite extra glad genom att ni nu har fortsatt den här förlust nollan kvar? Absolut. Det, jag menar, vi hade 9 och man vill ha komma upp i 2-siffrigt, så nu har vi 10, så att det känns riktigt skönt, så det blir helgen lättare. Och nu är det en ny match på tisdag och bara fokusera på nu. Ensamma på fjärdeplatsen vad gäller säsongstarter där 10-0. M7 hade 9-0. Kommentar till det? Ja, nej, det är ganska stort faktiskt. Det är inte lätt att vinna 10 matcher i rad i den här ligan, så att jag menar, vi ska vara stolta över det. Tack så mycket. Tackar.